Myelodysplastiskt syndrom är en form av blodcancer som uppstår i benmärgens stamceller. Det är ett komplicerat ord, men ganska lätt att förklara. Myelo betyder märg, i det här fallet benmärg. Dysplasi betyder att cellerna inte mognar ut som de ska. Och syndrom är ett ord som man använder för en grupp av sjukdomar. Från och med nu så kallar vi det här för MDS. Det är lättare att hålla sig till. MDS kännetecknas av brist på blodkroppar i blodbanan. Den vanligaste formen är anemi eller blodbrist eller brist på röda blodkroppar. Anemin kan vara lindrig, men den kan också vara väldigt allvarlig redan när patienten kommer till sjukhus, så man behöver ge en blodtransfusion tidigt under utredningen. Det är också vanligt med brist på vita blodkroppar, speciellt på den sorten som kroppen behöver för att bekämpa bakterieinfektioner. Den tredje bristen som kan uppstå är den som drabbar trombocyterna eller blodplättarna. Det är de celler som behövs för blodstillning. En del patienter har från början brist på alla blodkroppar i blodbanan. Det kallas för pancytopeni. Det finns patienter med MDS som till skillnad från det vanliga tillståndet då kan ha höga vita blodkroppar eller ibland höga trombocyter. Det är speciella former av MDS och det är vanligen så att de här vita blodkropparna och trombocyterna inte är helt normala. MDS uppstår som jag sa i benmärgens stamceller. Stamcellerna är de celler som kan dela sig och mogna ut till alla de celler vi behöver i blodbanan. MDS är en tumörsjukdom och det innebär att den uppstår genom att det blir ett fel, ett genetiskt fel i en stamcell när den ska dela sig till två stamceller. De här förändrade stamcellerna med de här genetiska felen, de har då en bättre möjlighet att dela sig och ta plats i benmärgen än de friska cellerna. Och det är därför som sjukdomen utvecklas. Det vanligaste är att man inte vet varför det här felet har uppstått. Den här formen av MDS kallar man för primär MDS. Om man undersöker en hel befolkning, vilket man kan göra i Sverige, så ligger medelåldern vid MDS på cirka 75 år. Sjukdomen finns hos barn och mycket unga människor, men är väldigt ovanlig där. Jag kommer att prata mer om det senare. Men över 50 år så börjar sjukdomen bli mer vanlig. Och går man till patienter som är över 80 år så är MDS faktiskt den vanligaste blodcancern av alla blodcancerformer som vi har. Sjukdomen är lite vanligare hos män än hos kvinnor. Det gäller för många blodcancer. Men det finns också speciella former av MDS som är mer vanliga hos kvinnor än hos män. Idag när hälsokontroller av äldre människor är ganska vanligt så kan misstanken om MDS uppstå i samband med att patienten går på ett rutinbesök för någon annan sjukdom. Den patienten behöver inte ha några som helst symptom. Men läkaren ser då att någonting är fel med blodvärdena. Det vanligaste är dock att man har besvär av någon form av blodcellsbrist. Och det vanligaste är att man har symptom på anemi eller brist på röda blodkroppar. Det kan vara lindriga symptom, man har känt sig tröttare, man har tappat orken, man tycker att konditionen försämras. Men det kan också vara så att man har allvarlig blodbrist, man kommer in och känner sig mycket trött och yrslig och riktigt sjuk. Man kan då behöva ge blodtransfusion det första man gör när patienten kommer in. Hur allvarliga symptomen på anemi är beror ganska mycket på hur snabbt den här blodbristen har utvecklat sig. Om den har utvecklats under lång tid, kanske till och med 1 eller 2 år, då är ofta symptomen lindrigare. Men om anemin har kommit snabbt så brukar man känna av det ordentligt. Vid brist på vita blodkroppar så kan man få upprepade infektioner. Och ibland så händer det att MDS startar med en allvarlig infektion och man upptäcker sjukdomen i utredningen av den infektionen.
Om man har brist på trombocyter eller blodplättar så kan man få blödningar. Det vanligaste är att det inte är allvarliga blödningar. Man kan få blåmärken eller små blodprickar på benen eller näsblod. Men andra typer av blödningar förekommer också. Vid allvarliga former av MDS, speciellt då när man har pancytopeni, så kan man även ha andra symptom som värk i kroppen, feber, allmän sjukdomskänsla. Ibland förekommer hudutslag och även ledvärk. I 90% av fallen kommer man att ställa diagnosen primär MDS. Man vet då inte varför sjukdomen har uppstått eller vad som har orsakat den. Man vet att det inte finns någon uppenbar koppling till patientens levnadsvanor, till exempel kost, rökning eller alkohol. Det är alltså inte patientens eget fel att sjukdomen har uppstått. I 10% av fallen så ser man en koppling till någonting annat som har hänt under patientens liv. Ofta handlar det om behandling av annan cancersjukdom. I första hand med cytostatika, ibland med cytostatika plus strålbehandling. Det är ovanligt att endast strålbehandling kan ge upphov till den här typen av MDS. Den MDS-formen den kallas terapirelaterad MDS och ibland kallar man det för sekundär MDS. Och det vanligaste är att den debuterar ungefär 2 till 7 år efter den förra cancerbehandlingen. Terapirelaterad MDS orsakas av att den tidigare behandlingen har givit skador på benmärgens stamceller. Det är viktigt att betona att det dock är en väldigt ovanlig komplikation till tidigare cancerbehandling. Dessutom minskar den här risken därför man har lärt sig att använda kombinationer av cellgifter som inte är lika skadliga för stamcellerna. Efter atombombskatastroferna i Japan under andra världskriget så uppstod det många fall av MDS och också av andra blodcancerformer. Och man såg även det i områdena runt Tjernobyl efter kärnkraftsolyckan. Det här är dock ovanliga situationer när personer har drabbats av mycket stora stråldoser och en extrem situation. En bakomliggande orsak till MDS kan vara att det finns en ärftlig genetisk förändring hos patienten som ökar risken att utveckla MDS. Det här är inte alldeles ovanligt hos barn med MDS eller hos mycket unga vuxna med MDS. Här har vi lärt oss väldigt mycket av forskning under de senaste åren. För den vanliga patienten med MDS i medelålder eller hos äldre patienter är MDS nästan aldrig en ärftlig sjukdom. Den är inte ärvd från någon förälder och den kan heller inte ärvas vidare till patientens barn. Den har uppstått av, som jag sa tidigare, okända orsaker.